är det gjort? Hallå! Vakna! Är ni inte vakna än? Klockan är över 6 redan. Hallå! Vakna! Oj då. God morgon, kyrkoherden. God morgon, god morgon. Har Ola kommit till rätta henne? Nej, nej. Vi har letat nästan hela natten, men ingen har sett henne. Vem är det som gapar där nere? Aha, kyrkoherden. Har man hittat Ola? Jag hör inte. Vad sa han? Har man hittat Ola? Ja, har man hittat Ola? Men varför står pigan där och förnekar det då? Åh, gudskelov! Har man äntligen hittat honom? Var var han? Vad sa han? Nej, jag sa, var var han? Nej, jag sa, vad sa han? Ja, vad sa han? Ola menar jag. Var hade han varit? Ja, var hade han varit? Vad sa han? Jag har inte riktigt ekar mellan väggarna. Alltså det ekar, jag hör inte vad han säger för det ekar mellan väggarna här. Hallå alla teaterälskare! Missa inte sommarens fetaste komedi på Svaneholms slott. Den heter Svinhugg på Svaneholm. Premiären blir den 2 augusti. Biljetter kan ni köpa på turistbyrån i Skurup eller på Svaneholms slott. Riktigt välkomna allesammans! Det här blir svinkul!